morgon hörni. Kul att du har hittat tillbaka till min kanal. Jag har precis varit på gymmet. Första gången på sen i typ oktober. Och jag bestämde mig för, jag har saknat gymmet så mycket. Så jag bestämde mig för idag att jag skulle gå till gymmet. Men om jag ville gå till gymmet så var jag tvungen att åka härifrån väldigt, väldigt tidigt. Jag gick upp klockan 6. Och det var jag och om det var 4 andra. Och i det rummet jag var det ingen. Så det var ju superskönt. Så det här, eftersom att jag är ledig på vardagar, så kan jag göra så här. Idag är det torsdag. Och det är typ som min, det är som att det är lördag. För att jag är ledig torsdag, fredag den här veckan. Och så jobbar jag lördag, söndag. Nu så ska jag ta min second breakfast. Jag ska äta frukost igen för jag är superhungrig. Idag så ska jag ha bara en lugn dag har jag tänkt. Och jag vet, en lugn dag och så har jag varit ute och gymmat nu redan. Men det var bara för att jag ville få det gjort. Men annars så har jag bestämt mig för att jag ska försöka ta det lugnt idag. Jag måste lära mig det. Och jag tänker att det kan också vara lite behagligt att kolla på en sån vlogg. Där det inte går hela tiden bam bam bam, så här mycket ska jag göra. Utan mer, vi tar det lugnt och tar dagen som den kommer. Vi ska bland annat städa lite idag och ta ner julsaker. Jag tycker det är lite svårt så här, när man kollar på Disney-filmer. Om man ska kolla på svenska eller engelska. För att man är ändå van med att kolla på svenska. För att man såg dem här när man var liten. Så man bara, oh. Men det blir liksom väldigt fake. För att man ser ju att det är typ nästan dubbat. Så de här, Maja, säg Lilian, det där är farligt. Lilian, det där är farligt. 1, 2, 3. Lilian, det där är farligt. Nu har det blivit dags för lite Bible time. Jag älskar att sitta och bara ta den här tiden på morgonen. Jag tycker för mig så funkar det bäst att läsa Bibeln och spendera tid med Gud på morgonen. Det är det som funkar för mig. Hoppas du har hittat något som funkar för dig. Så, nu så har jag gjort det och nu så ska jag gå och ta en mysig dusch. Alltså så ska jag tända lite ljus. Gör det lite mysigt här inne. Det är ju hur härligt som helst. Mysigt! Sådär hörni, nu har jag precis spelat in en video. Och det är videon hur jag blev av med min akne. Som många har önskat att jag ska göra. Och den kommer inom en snar framtid. Men nu så ska vi äta lite lunch. Idag till lunch blir det halloumi-burgare. Pepparkakor. Och samtidigt så fortsätter jag kolla lite på Shrek! Hjälte, kan du vispa dig med lite? Nej! Nej men alltså, de hörde det här uppe. Ja, så kan det också. Okej, Maja ska visa ett trick. Okej.
tråkigt. Vadå? Wow, Fergie. Nej. Från allihop, en ny dag. Idag är det fredag och jag är ledig igen. Jag och Maja ska nu äta lite fika. Lite mackfika blir det idag. Många gånger så säger jag att jag ska sova ut för det är min lediga dag. Och det slutar oftast med att jag vaknar klockan 6. Nu så ska jag visa er en sak som jag stör mig så sjukt mycket på. Både min mamma och Maja gör det här mot mig dagligen. Och jag ska visa er, vad säger man? Jag ska illustrera. Med mig här idag har jag min assistent. Och då så ska jag visa. Så håll på med någonting. Ja, nu ska du stå och låtsas att du ska fixa något med ditt te. Och då vill jag också säga att här under så är det en låda. Med, alltså tänk er bestick här under. Lalala, då kommer de så här. Nej, men du måste hålla med mig stopp. Ja. Då gör de här personerna så här. Nej. Så gör. Så gör de. Istället för att, nu ska vi se alternativ 2. Hina, skulle jag bara få kunna ta en sak här under? Då, ja, då har du frihet att gå åt sidan. Jag kan ta besticken och jag behöver inte bli irriterad. Slutet gott, allting gott. Nu så ska vi ta lite mellis. Jag vet att jag har pratat om det här i en annan video i min förra vlogg tror jag. Jag känner att jag måste lära mig att kunna slappna av. Att man inte hela tiden måste vara produktiv. Jag blir väldigt stressad när jag inte känner mig produktiv. Och det är många av er som har skrivit det, att ni upplever samma sak. Och att ni också känner att ni kan känna liksom att om man inte gör allt som man har på sin to-do-list eller om man inte gör någonting som är produktivt så känner man sig lite så här, man blir stressad och känner sig lite misslyckad typ. Och det är någonting som jag kämpar med just nu och jag måste göra konkreta saker för att jag tvingar mig själv att inte göra någonting. Så till exempel läsa en bok, kolla Pinterest. Alltså jag behöver inte hela tiden sträva efter att vara så produktiv. Och jag tänker att det kan vara skönt att höra. För det kanske är någon som känner igen sig i det. Jag älskar att jag är driven. Och jag älskar att jag vill gymma. Att jag vill komma långt med YouTube. Att jag vill bli framgångsrik. Alltså allt sånt. Jag tycker det är jätteroligt att tänka på. Men jag känner för min psykiska hälsa. Och för människor i min närhet. Så måste jag lära mig att kunna ta det lugnt. Och jag tänker också i framtiden liksom, när förhoppningsvis så kanske jag får barn i framtiden. Och därför är det här någonting som jag vill jobba på just nu. Jag strävar alltid efter att bli den bästa versionen av mig själv. Och det är någonting som jag älskar med mig själv. Att jag alltid vill, jag vill få ett sånt bra liv som möjligt. Och därför är det viktigt för mig att stanna upp ibland och tänka över hur mår jag egentligen? Vad måste jag jobba på just nu? Och en sån sak är att jag måste kunna slappna av. Så om ni har några tips, ni är ju mina vänner. Om ni har något tips på hur du brukar, om du har upplevt stress eller om du känner igen dig i det som jag pratar om, så skriv gärna de tips som du har i kommentarerna eller på Instagram. Det är väldigt viktigt att ta hand om sig själv för att om jag inte tar hand om mig själv så kommer jag inte kunna ta hand om andra. Så det är viktigt att man liksom är snäll mot sig själv och är realistisk. Att man inte stressar för mycket och inte sätter för höga mål. Utan att man tar en dag i taget. Nu så ska jag bara kolla lite Pinterest. Varva ner lite grann och tänka att jag inte behöver vara superproduktiv idag. Det är därför jag ibland tycker om att göra såna här vloggar. Där ni bara får hänga med och där det inte är så produktivt. Det är inte så jättemycket att jag gör utan det är mest bara roligt. Och jag vill bara att det ska vara härligt för er att titta på. Thank you.
Jag tänkte också berätta att nästa vecka, det är redan nästa vecka på skjut. Nästa vecka så fyller jag faktiskt, nej, jag fyller på måndag, inte nästa vecka, men veckan efter det. På måndagen så fyller jag år, då är det min födelsedag. Då så har vi bestämt att nästa vecka, alltså nästa helg, vi ska åka till den mysiga stugan som vi var till förut. I höstas så var jag och mina kusiner till, i en mysig stuga. Så vi ska åka tillbaka dit och fira min födelsedag där. Det ska bli hur mysigt som helst. Man får göra liksom det bästa av den tiden som vi har. Den tiden vi lever i just nu. Man får bara göra det bästa av det helt enkelt. Men det jag skulle säga var att jag kan passa på och lägga in... Jag ska visa lite hur mitt nyår såg ut. Det är ju ett tag sedan nu. Men jag tänker att det kan ändå vara roligt att se. Så ni ska få se nu lite från mitt nyår. Hejsan allihop och välkomna till min kanal! Idag är det nyårsafton hörni. Och vi ska åka till Elin och Klara, mina och Majas kusiner. Och fira tillsammans med dem. Det är de enda som vi har träffat nu under hösten. De enda vännerna liksom. Så vi ska åka dit och fira lite. Sen så tänkte vi ikväll kanske vi ska åka och kolla på något fyrverkeri. Hello! Hello! Say something funny. Say something funny. Nu så har vi ätit förrätt kan man säga. Eller det var ett tag sedan. Och nu så ska vi äta varmrätten. Hur hungrig är du på en skala 1-10? Det blir lite fläskfilé och... Det var fläskfilé. Fläskfilé och lite... Vad har du gjort, Klara? Väggbiffar med anammas ett... Oj, jag filmade på det här nu. Anammas ett bara formfärs. Ärtbara? Formbara ärtbara. Min sallad, det är Filip's påhitt. Det är då kål. Varför masserar man den? Filip. Varför masserar man den, Filip? För att kanske typ den liksom blir mör. Okej. Ska du äta köttet där? Timme? Ja. Nu ska man köra. Nej, jag vet inte. Om du äter hellre egentligen... Ser ni mig fortfarande som vegetarian? Nej. Ja, nej. Ja, den slutar klaga. Gå och ställ dig i städskrubben. Ja, men hej och välkomna till Samuels kök. Här har vi då en riktig fläskfilé här. Om du kommer närmare här så kan du se hur fin den är. Så en liten montage från den så. Ska vi bara ta och lägga den sista lilla fina touchen på den här lilla köttbiten då. Vad tar vi och... Ja, tar den lite snabbt. Lite till kanske. Jag är så tacksam över mitt nyår. Det blev superbra och jag fick verkligen spendera det med människor som jag tycker om. Och det tycker jag är det viktigaste. Jag kom på en sak. Det skulle vara roligt, eftersom att jag har fått en ny kamera nu, så skulle det vara roligt att döpa den. Så om ni har något förslag på vad min kamera kan heta så får ni gärna skriva det här nedan. Jag ska visa hur den ser ut. Det här är då min söta lilla kamera.
Så ser hon ut. Eller han. Det bestämmer ni. Min katt har ni fått döpa. Min cykel har ni fått döpa. Och jag vill att ni får döpa min kamera. Nu ska jag och Maja, jag säger allt här, nu, jag och Maja ska gå och handla nu. Det blir så när man inte handlar tillräckligt. Vi har att vi handlar en gång i veckan. Försöker vi, för att vi gillar inte att handla. Men nu så behöver vi göra det en gång till, tyvärr. Jag tror kanske att vi köper lite snacks också, för det är fredag. Fredag kväll.